Hallå allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Football Manager. Idag ska vi möta AC Milan på bortaplan i UEFA Champions League. Det är väl vår, är det vår femte match eller? Jag är lite osäker på hur många matcher vi har kört faktiskt. Jag ska kolla. En, två, tre, fjärde. Det är vår femte match vi kör i UEFA Champions League då. Vi ligger på 21 plats så det är en bit upp till första, men ja, Milan, var ligger Milan då? Milan ligger snäppet över oss men med lika många poäng. Varför ligger de före oss då? Det är frågan. Målskillnad. Ja, det är en bra fråga varför de ligger före oss. Rent tekniskt borde jag ligga före dem. Jag borde typ ligga på 17:e plats egentligen. Ja. Vi ska möta Milan i alla fall. Janvik är skadad. Inte bra för min del. Just det, han får spruta. Ja. Så är det. Han får spruta för att kunna spela den här matchen. Inte optimalt såklart. Han kommer borta typ tre veckor. Två, tre veckor ungefär efter den här matchen. Kim då? Hur är det med Kim? Kim man. Jaha, så jäkla. Och det är så jäkla många spelare. Problemet är att det ligger inte alltid i ordning heller. Mittfältare. Kim Sang-yeon, han är tillbaka. Kim är tillbaka. Det var bra. Passion får gå ut. In med... gör så där. Sen byter vi plats på dem. Kim tillbaka i alla fall i laget. Det var ju skönt att se faktiskt. Annars är det fullt fart att bara köra. Vi kör igång matchen. Matuke startar idag nu då. Hoppas att han kommer igång med målskyttet igen. Han fick ju göra mål på straff sist. Men är straffen straff, som sagt var det inte. Det är ganska bra chans att göra mål på straff så att... Nu ger vi allt. Det var bra svar tycker jag. Men Milan är Milan, så att om vi är borta plan också. Här är det ju. Ja, de är ganska duktiga, men väldigt med ålders. Jag tror de är lite äldre. 24 var ju ganska okej. Ändå 26 okej. 32 när börjar bli slutet på karriären. 19 när börjar på karriären. 31 också slutet på karriären. Slutet på karriären. Slutet på karriären. Slutet också. Och det är slutet också. Och det är också slutet. Så mest av de här är typ 30 plus. Jag kan tycka att min ungdomliga sida borde liksom kunna göra väldigt bra mot de här, men sen har ju de rutin som inte vi har. En annan sak. Så de är lite bättre också. Statsmässigt sett så är de ju... Spelarna är betydligt bättre. De är mer fullfärdiga spelare. Jag är mer ungdomslag om man kan kolla på mina spelare. Ja, 20, 23... 23, 26, 25, 21, 24, 29, 17, 26. Det är målvakten som är äldst i mitt lag. Målvakten och Kim som är äldst i min startelva.
Sanni han är ju 31 och Kim är 29, så blir 30 år tillsammans. Om man delar, om man tar bort en etta på Luke, så blir det två stycken 30-åringar. Och deras 10-15. Nej, men alltså det är betydlig skillnad. Jag ska ta anfallen och du får ta mittfältan, tror jag. Sack vad det är Milan vi snackar om, de är bra, så att vad vi kan i alla fall. Den här matchen vi försöker få med oss poäng härifrån i alla fall. Det var bra. Janvik. Som spelar skadad idag. Yes! Oh, det var Kim var det. Det var utanför av Kim. Oh, vad nära det var. Det var ju surt faktiskt. De spelar med en skara spelare också. Janvik, bra lag efter Janvik. Oh, strax utanför. Janvik brukar vara bra på de där tillfällena att kunna slå in bollen i bortre, men ut två gånger utanför nu, det är lite synd. Räddning igen, McNamee. Manchester City mot Real Madrid. Det är tuff match där för dem. Men Real Madrid är inte dåliga. Kim. Vi saknar Kims passningsfot förra matchen. Han är med. Yes, over! Vi kommer inte få för många lägen, så det gäller att vi verkligen är kliniska i våra avslut. Än så länge har vi inte varit det, tyvärr. Här har vi 1-0. Han får vara helt omarkerad vart det kommer med fart, så det är 1-0. Nej, inte den öppningen jag hoppas på faktiskt, men ja. Nicole är lite för nära, tror jag. Mm.
Vi måste få in bollen. Senast när vi fick stryk där så med 3-2 så var det målvakten tycker jag som räddade den. Han gjorde fantastiska räddningar. Nej, 2-0. Det är alldeles för dåligt. Skäller ut om första halvlek, inte för att jag tror att det kommer göra stor skillnad, men jag måste visa att jag är inte nöjd med dem. Försöka få någon förändring i laget. Vi har en sån här platt match igen. Otroligt tråkigt att se. De har ju snart jobbat till sig två mål enligt XG, och jag har snart jobbat till med ett mål, men de har gjort tre redan. Så det visar ju ett dåligt försvarsspel och ja. Så det här är bara det här delen. Varför inte bara springa och ta bollen? Varför stå och vänta bollen och låta dem komma fram? Det är alldeles för dåligt. Diaz i stolpen. Det är otur. Förra matchen var det målvakter så räddade de. Nu är det dåliga avslut och stolpar som hindrar oss. Herregud. Vi byter ut Davids. David har inte varit bra den här matchen. Vi provar med Björnsson för att se om han kan göra en bra match. Nähä, varför vill inte du byta då? Det planeras jag. Okay. Man tog i mitten. Nej, det är för dåligt. Sorry, men det där är för dåligt. Vi har inte råd med sån här. Vi har inte råd med dåligt spel. Så är det bara. Vi har tre byten tidigt. Jag
trodde jag. Det är så dåligt spela mot Tala just nu. Och Milan spelar verkligen ut oss. Allting de får på mål går in typ. Det här är vårt fjärde byte. Och det här blir vårt femte byte. Så. Har vi gjort våra fem byten den här matchen. Jag känner, ska vi ha någon minsta chans att komma med där uppe i topp 24 så måste vi vinna mot Fulham. Det är enda chansen, för jag tror inte kommer vi vinna mot PSG och inte mot Chelsea. Det ska vara mot Fulham i så fall om vi ska kunna ta 3 poäng där. Men då ska vi ha väldigt stor tur också i övriga matcher. Att inte de andra tar poäng och vi droppar för långt ner. Jag tror inte 9 poäng kommer räcka att ta för att ta oss till vidare kvalspel. Det blir en lång resa från Italien hem till Sverige och Motala, säger jag bara. Det var inte bra nog alltså. Sju till 10 dagar, okej. Okay. Då är jag med mot Fulham, det är skönt. Ja, det är uppenbart att åldern var till fördel där. Rutinen såklart, men det visste vi redan att det skulle tro att vi fick gå det här hållet. Jag hade inte räknat med att vinna, men det hade varit nice att kunna ha gjort en bra match. Men ja, nej. Vi ska göra rejält med träningen nu inför matchen mot Fulham, för det måste vi vinna. Vi måste vinna mot Fulham. Vinner vi inte den matchen så är det kört för oss, för då har vi som sagt 2 toppmatcher och där kommer vi inte klara av att vinna, tror jag, om vi inte kan mycket fasta situationer som du ser, men det är bara för att jag måste träna, bli bättre på det.
Ja. Mitt ungdomslag vann fram med 3-1. Det är väl skönt att de gör det bra i alla fall, tycker jag. Det är bra. Men det här matchen var inte roligt. Lottning Svenska Cupen. Det är gruppspel. Nu ska vi se nu då hur lagen ser ut. Kör automatisk lottning. Får ni vara med på det också. Innan vi stänger av. Grupp 1 Motala. Göteborg grupp 2. Djurgården grupp 3. Malmö grupp 4. Kalmar grupp 5. Hammarby grupp 6. Jag hoppas på att vi möter Sundsvall. Det har varit kul igen. Så Martin och jag får konkurrera lite här. Mjällby fick vi i vår grupp. Häcken i B. Östers, Djurgården, Halmstad grupp 4. Helsingborg grupp 5. Trelleborg grupp 6. Norrköping grupp 7. Lidingö grupp 8. Örebro grupp 1. Då får vi nog inte se Sundsvall tror jag. Där har vi Sundsvall i grupp 3. Djurgården får möta Sundsvall. Det blir tufft för Sundsvall tror jag. Djurgården snart så starka. Dalkurd. Jönköping Södra. Så vi möter Mjällby, Mjällby, Örebro och Jönköping. Det ska vara en rätt enkel grupp måste jag säga. Det måste vara en rätt enkel grupp. Ska vi kolla grupperna snabbt bara. Det här borde jag vinna. Göteborg och Häcken, det är de två svåra lagen i det laget. Djurgården, Öster är väl de två i det laget. Kalmar, Helsingborg, så jag tror den här kan bli rätt jämn ändå. Men Kalmar klar etta. Hammarby, Trelleborg, ja det är Hammarby, inga snack om. AIK, Norrköping, Skövde, det blir Norrköping, AIK, någon av de två. Och Elfsborg, Lidingö tror jag. De två kommer vara de som kommer bara konkurrera mot dem för att Lidingö har varit bra flera år. I Allsvenskan. Här ser vi Munoz säkra flytten till Motala. Snart är Munoz egen spelare. Riktigt skönt att få se att Munoz är Motala-spelare snart. 30 november. Ska vi köra fram till 30 november får vi se. Vilken lätt grupp. Ja. Motala bäst på spelarutveckling till europeiska högsta ligan. Det är bra. 3,5 stjärna nu. Vi har gått upp 3,5 stjärna. Jag tror inte vi var 3 stjärna för. Vi var 3 stjärna för tror jag. Men nu har vi gått upp till 3,5 stjärna. Det är bra. Vi kör fram till Munoz. Vi kan se med värde på honom. Ja. Han är nog värd ganska mycket så tippar på. Kommer vara värd säkert 120-140 miljoner någonstans där. Borde han vara tycker jag. Rönnqvist. Så. Snart dags för Munoz och ta på sig tröjan. För känns det som han borde känna sig som en i gänget nu tycker jag efter 2 år i Allsvenskan och 2 år i laget. Men skönt att han är egen spelare i alla fall. Snart borde han också räknas som egen produkt också. Han kommer nog göra det tror jag. Han har ju spelat några säsonger nu. Vilches går borta 2 månader. Aj, aj, aj. Det var inte vad jag behöver. 4-5 veckor. Vilches borta resten av säsongen. Han är nog borta. Vad är det för månad nu? Det är november, december, januari, februari. Han är borta. Han är borta. Han är nog borta även när vi kommer tillbaka tror jag. I januari är han borta. Så han är borta ur Champions League nu. Jag har det problemet att jag har inte. Det där är en av de platserna jag verkligen har ont om ersättare på. Just den positionen är det jag har svårast med.
Det här ställer till ett rejält. För att jag har egentligen ingen klar ersättare för den rollen. Nikolik och de är ju såklart den som får vara där. Men... ja, det här är... det här ställer till lite problem för mig. Faktiskt. För det där är ju en offensiv roll. Någon som ska komma upp och skjuta mål. Och vi har ju spelare utlånade. Men ja, nu försvann ju också... Aung försvann ju på permanent deal tyvärr. Mot min vilja. Jag var dum nog att låta den där klausulen vara kvar. Men jag trodde att de kunde betala mig 2 miljoner efter 5 matcher om de vill. Liksom. Inte för att de skulle signa honom. Det var inte riktigt vad jag tänkte. Det stod inte att det var liksom en transfer. Det stod bara att de fick ge mig pengar om de ville efter 5 matcher. Ja. Ja, det där är ett problem, känner jag. Är 31 lån avslutas. Jag har 31 utlånade spelare. Det är sjukt mycket spelare. Man kan inte välja för länge bara för att man kommer tillbaka. Okay. Värmningar med oss. 85 700 000 i veckan. 20 år gammalt underbarn. Han är värd upp till 96 miljoner då. Det här är också sjukt. Han har spelat i mitt lag nu i 2 år. Men så fort jag signar honom så måste jag göra så här. Det är så jäkla dumt. Mittback vill du spela. Vad fan vill du spela då för någonting? Mittback försvar. Mittback försvar. Kör passningar på dig och normal dubbel identitet. Ja, skönt i alla fall att få ha med oss i laget. Det är spelare som inte håller i mitt lag som... är släppta nu för att de är för dåliga helt enkelt. Spelar på önskelistan som går ut. Den där kan vi ta bort från önskelistan. Han är inte intressant. Han är inte intressant. Kvar i nödreserv. Nej, han kan vara borta också för att han det är för dålig. Men det var allt för den här gången i alla fall. Tumma upp klippet så ses vi igen nästa gång. Och då är det FC, då är det Fulham borta som vi ska möta. Och ja, det är tufft för Motala just nu. Vi har 1 poäng till godo mot Bayern. Sen är det liksom... ja. Det här är jättetufft alltså. Jättetufft. Vi har Arsenal där nere som är riktigt duktiga såklart. Tar vi 3 poäng sen mot Fulham då har vi 9 poäng. Och sen har vi 2 matcher som vi kommer förlora troligtvis. Vi möter Chelsea och vi möter Paris Saint-Germain. Var ligger Paris Saint-Germain då? Där är PSG. De ligger 5. Så det är 2 raka förluster där troligtvis. Så att ja, det blir extremt tufft såklart. Men vi ska se vad vi kan göra. Mot Fulham i alla fall. Men det var allt för den här gången. Tumme upp klippet. Om ni gillar det här så ses vi nästa gången. Det är gött. Hej då.